KHK-TV presenteras av Anticimex. Så befinner oss i Kulvetterna under arenan efter derbyt med 3429 besökare. Vi har fått hit Jimmy Svensson. Jimmy, kommentar efter matchen? Ja, det är naturligtvis jävligt tungt rent ut sagt. Torskmodamålet i ett derby, det kan inte bli värre än så. Ja, där gick väl egentligen alla chanser till en playoff-chans åt röken, eller? Nej, utan det var en förlust idag. Det är ju 5 matcher kvar. Vi lägger oss inte ner och dö här, utan vi får kriga på. Jag tycker ändå vi gör en bra match idag, men de har 3 målskyttar och de gör vars ett mål. Det är det som avgör då. Men du, vi inleder matchen, vi har initiativet. Jag tycker vi ger bort initiativet efter... Vi börjar bra andra, första 3-4-5 minuterna. Sen ger vi bort initiativet och kliver tillbaks. Ja, vi blir lite passiva andra perioden, det blir vi. Men vi har 1-1, vi kliver ut, tycker jag, som ett nytt lag i tredje igen. 2-2-1 och sen är ju matchen vår igen. Ett litet tag. Jag brukar inte gnälla på domaren, inte offentligt i alla fall. Men ikväll så satt vi i publiken och undrade vad var det som pågick här inne egentligen? Ja, jag tycker att han fegade ut totalt faktiskt. Man ska inte, han kanske kommer hit igen om man har otur, så det är lika bra att säga någonting. Ja, kan det vara så att domarna tycker att det här är lite jobbigt, att man inte klarar trycket? Det är mycket folk, 3 500, det är de inte vana vid att döma. Kan det vara ligga någonting, om vi ska försvara dem lite grann? Nej, han tycker nog det är kul att stå emot publiken här och Karlskrona idag, så det tycker jag nog är bara roligt. Hur hittar vi kraft nu, Jimmy? För jag menar, nu känns det för naturligtvis för jäkligt här, men det går en natt och vi sover lite illa en natt. Hur hittar vi kraft för att försöka vända på det här? Nej, det är en ny träning imorgon, så då är det bara att ta nya tag igen. Det är som sagt 5 matcher kvar, så en vänder nu och det är ju absolut inte kört än förrän det är det, helt enkelt. Härlig pärla du gjorde där. Då trodde man ju att nu tar vi det här. Ja, det är alltid skönt att göra mål, va? Men just nu är det inte mycket att glädjas åt. Men du, vi ska inte vara allt för imponerade av Olofström. Jag tycker inte i de 2 sista matcherna vi har spelat mot dem att de är det bättre laget. Nej, vi har väl kommit igen lite mot de 2 första matcherna tycker jag. Men de har lite spetskompetens och det är de som avgör idag. Tyvärr är det så. Okej, Emil. En veckas vila nu. Jag hoppas du hittar krafterna och så att du kör på onsdag igen. Det är inga problem att hitta dem. Tack så mycket. Tack. Står vi med Mikael Nilsson, huvudansvarig för den här truppen. Årets bittraste förlust, Mikael? Ja, bittrast och bittraste. Visst, det känns ju jävligt tungt nu att göra det. Och jag tycker trots allt vi gör en bra match idag. Och det är tillfälligheter som gör att Olofström når längsta strået. Och det är bittert just nu, är det. Ja. Vi har initiativet väldigt tydligt i första perioden. Det är inget snack. De har inte mycket att sätta emot det. Men varför tappar vi initiativet i andra perioden? Får man direktivet att vi nu ska hålla pucken framför oss? Ändrar vi någonting i spelplanen? Nej, det gjorde vi inte. Däremot Olofström kan komma upp. Plus att kanske vi kom lite på hälarna. Och slarvade framförallt tycker jag lite i passningsmomenten. Att det gör att vi får mer tryck på oss, va, i egen zon istället för att kunna vända spelet och kunna ha kontroll över det. Så det var väl orsaken där. Det försökte vi ändra på inför sista perioden då. Jag saknar lite grann det här man kallar för press med understöd i fotboll. Alltså när vi går fram när de ska spela upp med inte bara en kille som det var vid några tillfällen här i tredje perioden, utan kanske en och sen så ytterligare en kille. Vågade vi inte göra det, eller vad är det som händer där? Det är ju som så här, Olofström har spelskickliga backar, va? Och börjar vi tuta iväg med för mycket folk när det står väg som det gör, tycker jag inte man ska chansa, utan då måste vi räkna in folket bakom oss också. De går ju ut med folk i mittzon. Det går inte bara släppa och låta det bli 3-2 hela tiden. Utan det är lite, det måste man ju tänka, men däremot kan man ha bra fart för det i det och liksom kunna vända spelet och där komma istället mot deras då, va? När de flyttar ut som de gör. Nilsson, vad avgör matchen till Olofströms fördel? Ja, jag tycker det är så jämn match där ute idag, va? Så att det är svårt att säga. Vi går ju bort oss här på det tredje målet. Det är tyvärr ett av få misstag jag tycker vi gör rent försvarsmässigt. Och tyvärr blev vi straffade med en gång. Även 1-1 målet är väl en tavla nere i Sajhunt här första perioden när vi står där eller mellan två spelare. Ja. Ja. Det är som sagt, det går upp en sol i mobilt också, så att hoppas du får lite sömn i natt och så kör vi vidare. Det ska vi absolut göra. Tack mycket. Tackar.